skål, hörni. Och det är bara vatten i glaset. Men det är nyårsafton. Och jag kommer inte ha möjlighet att skåla mer senare, så jag blir det, får göra det nu. Och så ska jag berätta lite grann om varför jag gör den här inspelningen. Vad blick ska jag ta här? Skål på det. Bubblat vatten från egen sifon, eller vad det kallas. Jo, det var så här, förstår ni, att jag var så trött på tomtar och sånt där. Och vi skulle gå, och jag hade fått uppdraget att göra framföra någon slags direkt och ja, och sånt. Och skulle liksom vara utdelare av diverse små gåvor. Men jag tänkte så att skulle man inte kunna vara julängel istället? Änglar är ju trevligt, de ser man ju ofta på julbilder också. De kommer ju en ärkeängel Gabriel och bebådade Maria till exempel. Att de skulle få Jesus, så det kunde väl passa. Även om inte jag hade något sånt budskap. Jo, så att jag var ängel och var med vingar och gloria och allting. Det var väldigt trevligt. Men man måste förbereda sig noga. Det måste man göra. Jag ekiperade mig till exempel i min hädangångna fars nattskjorta. Lite kort var den, men det är bra att spara saker. Sen hade jag en välpappkartong och sen några meter glitter. Och med hjälp av dessa accessoarer så förvandlade jag mig till en vacker ängel. Se själv. Fint, va? Nu, ja, jag gjorde så här då. Jag tog en sax och så klippte jag två vingar utav kartongen. Sen brydde jag dem lite klippt på kanterna. Tog på mig nattskjorta, satt fast vingarna med lite snöre. Så lindade jag resten av glitter på huvudet. Och utstyrd på det viset gick jag. Alltså man kan ju också ta renen då, med min familj. Hem till dem som vi skulle fira jul med. Och jag knackade på dörren och familjen som vände sig jultomten. De blev ju väldigt förvånade och glada. De förstod att det här året var ett år för en julängel. Renen hade jag lämnat in på åk och för tvätt. Åk gärna ren. God jul.